Sen är den sköna vintern här som vi har väntat på. På vintrigt hård och frusen mark vi färdas på en gammal spark. Först biten till förnedringen och sedan åter hem igen med samma avslag som förut. Och sen tar ju vintern slut. Men fabrikens kamrer får vi knappast se mer, för han fick det som lagen åt brottslingar ger. Några år får han gå i en kåk ful och grå för de siffror som han trodde på.